Tänkte bara passa på att varna för en person som påstår sig heta Johan Andersson. Denna varning för mig står skriven på DN-journalisten Claes Svans Facebook-sida. Claes Svan har nyss blivit uppringd och fått en fråga om varför han och Dagens Nyheter sprider fake-nyheter om Donald Trump. Claes. Hej Claes, det här är Johan. Jag undrar varför du sprider fake-nyheter. Jag tror det har kommit fel igen. SVT, TT och Dagens Nyheter är några av dem som sprider fake-nyheten där den oseriösa originalkällan påstår att Donald Trump betalat prostituerade att kissa i Obamas hotellsäng i Moskva samtidigt som han, enligt samma källa, tittar in i sin badrumsspegel och ger sig själv ett pep-talk om att han kan klämma ut de största avföringskorvarna, vilket han kallar för Obama-korvar. Gör inget till alla som spridit fake-nyheten om Trump för att fråga vad de håller på med. Hallå. Hej, det är Claes. Ja, det var Claes. Ja, det här är Johan. Claes Svan är den på DN som skriver om Donald Trumps påhittade affärer i Moskva. Anledningen till att Claes Svan lägger på direkt när jag ringer om detta är för att jag av en tillfällighet ringt just honom en vecka tidigare. Jag skriver 1000 artiklar om året. Ja. Och det här är den enda artikel som någon har ringt dig om. Som är skriven för länge sedan. Det händer aldrig, jo, va? Jo. Men flera personer ringer till mig. Jo, absolut. Och jag kan förklara varför håll jag kan du hålla käften lite så jag får prata med dig? Gud vad du är arg. I det samtalet som behandlade frågan om varför han skrev att riksdagens andre vice talman, SDs Björn Söder, var antisemit, men inte socialdemokraten Margot Wallström, när de hamnade på samma lista. En mycket arg Claes Svan visar att han är väldigt konspiratoriskt lagd. Jag tycker inte om när folk sätter in kampanj och ringer till mig. Eller skriva till mig, vilket ni har gjort. Alltså. Men du lever i en konspiratorisk värld. Ja, du lever i en konspiratorisk värld. Vem har satt in en kampanj mot dig? Jag har inte pratat eller hört med någon annan människa som har ringt dig överhuvudtaget. Jag förstår inte vad du pratar. Jag tror det. Jag är ledsen. Jag är jag helt tror, ärlig. Jag tror inte på dig. E.T. Home from... E.T. phone home. E.T. phone home. E.T. phone home. Claes Svans Facebook är full med konspirationsteorier där kratrar och isbitar ses som spår efter UFO:n. Efter fake-nyheten om Trump dras vi in i konspirationsteorierna. Under varningen för Johan Andersson spekuleras det vilt kring vilka som ligger bakom och vilka som betalar Granskning Sverige. En ryggdunkande supporterskara av journalistkollegor verkar alla vara eniga i att Claes Svan har utsatts för trakasseri. I en kommentar skriver en journalist så här. Vi har skrivit om hur bland annat Eskilstuna-Kurirens redaktion utsatts för systematiska trakasserier som verkar likna de samtal du tagit emot. Kommentaren kommer från ägaren till tidningen Mediavärlden där Expo-kopplade Lisa Bjurvall jobbar och syftar på en tendensiös artikel som skrivs efter att Granskning Sverige ringt Eskilstuna-Kuriren och frågat hur de kan förneka att det finns no-go-zoner när de samtidigt själva berättar att de inte kan göra reportage på dagtid utan att utsättas för stenkastning i Eskilstunas förorter. UFO-troende DN-journalisten Claes Svan svarar då Mediavärldens kommentar på Facebook så här. Det tråkiga är att en del tycks tro att det är något som hör en demokrati till att ringa och kräva svar från journalister. En annan journalistsupporter skriver så här. Hoppas ni går ihop och polisanmäler för trakasserier. Till slut kommer dock en till synes något mer sansad medborgare in i kommentatorsfältet och skriver. Johan trakasserar inte. Tvärtom, han är mycket trevlig och ställer frågor.
Enkla frågor som förvånansvärt många har svårt att svara på. Då svarar DN-journalisten Claes Svahn så här. Om du gillar Grans i Sverige så säger det en hel del om hur din och min världsbild skiljer sig. Helt ovetande som dessa konversationer på Facebook ringer jag, kanske lite naivt, upp till Claes Svahn på DN igen. Ringer du igen? Har du inte förstått att du inte ska ringa? Men hör du, vet du vad? Om du slutar ringa till mig så jag är ju tvungen att anmäla att du ringer och trakasserar mig. Att du ljuger om vad du heter. Är det trakasseri att ringa en journalist och ställa en fråga? Ja, du publicerar fake nyheter. Nej. Det är trakasseri att ringa gång på gång på gång. Inspirationsteoretiken Claes Svahn på DN börjar alltså hota med polisanmälning på grund av att jag ringer och frågar om källa. Först efter detta tittar vi in på Claes Svahns Facebook. Där har en kvinnlig journalist beundrarinna slutligen skrivit apropå Granskning Sveriges påstådda trakasserier. Tack, Claes. Förresten, Granskning Sverige kanske är värda en artikel. Om det är görbart. Då svarar Claes Svahn så här. Det är säkert med lite gräv. Själv har jag bara inte tid just nu. Följt upp med vårt projekt, vanliga jobb och föreningen UFO Sverige. Granskning Sverige moraliserar inte över UFO-troende eftersom det finns människor i Sverige som tror på Allah, vars existens förmodligen är svårare att bevisa än att det finns UFO. Men om Claes Svahn mot förmodan skulle börja gräva i Granskning Sverige-arkivet kan vi hjälpa honom på traven lite. Nej, det är väl alltså, det är väl allmänt. Alltså, man går tillbaka skälet till att Ulf Kristersson och hans del av ungdomsförbundet och rätt många kanske ytterligare skälet att de hade sin inställning, det var ju också att man ville krossa det svenska systemet, välfärdssystemet. Det ville ju Fredrik också i den här boken, Det sovande folket. Och faktiskt, alltså det är lite hemskt att säga det, men delvis så såg man ju en fullkomligt fri invandring till Sverige. Då kunde vi inte bibehålla väldigt mycket av de här olika förmånerna. Då skulle människor tvingas försörja sig själv eller inte klara sig. Och det var en rätt extrem ståndpunkt på den tiden. Men det var det som var grunden när man går tillbaka till 96-97 i alla fall. Om Claes Svahn nu tror på konspirationer kan han undersöka varför Dagens Nyheter mörkar före detta moderatledarens uttalande om Fredrik Reinfeldt. Eller så kan han undersöka varför DN mörkar vad Socialdemokraternas toppnamn Daniel Suhonen vill göra. Alltså det blir väldigt många led. Jag vill hela tiden ha en politik där man varje morgon kan bidra till en socialistisk samhällsbygge. Och blir det att ta upp Kalashnikoven och skjuta, då gör vi det. Men innan dess så kan vi inte vänta i studiecirklar. Utan vi kan väl bygga lite järnvägar, lite bostäder och försvara de offentliganställda. Och låt oss göra det tillsammans. Okej. Jag är med i revolutionen om vi gör lite reformism först. Tyvärr kommer förmodligen inte Claes Svahn bry sig om detta. Han tillhör ju de utvalda i den nya överklassen som anser sig ha rätten att förstöra människors liv genom personliga trakasserier. Råkar man ställa en fråga på vilka källor de har så hotar de med polis för att man trakasserar dem. Så Claes Svahn och hans kollegor på DN, till exempel mördaren Jacques Waller och kvinnomisshandlaren Hynek Pallas, kommer förmodligen fortsätta att sprida konspirationsteorier och fejknyheter tills tidningen går i konkurs.